vuxna, det här är vuxenmannen flockar 2022 och gör min egna YouTube-kanaler 2022. Ja. Nu ska du köra sista låten nu. Ja. Som jag har hade inte förut att spela in på YouTube-appen kanal för här låten då. Ja. Min egen spellista. Jag tar inte den. Nej, jag tar min bästis Nils lista istället. Ja, tack. Och ett till. Låten heter Lucky You. Men här är min bästa för gamla året. Och ett till. Det här är året. Det är... Men hon var med om gamla Melodifestivalens låt här nu. Ja, det är 2011. Ja, artisten heter Linda Sundblad. Ja, listan ska jag kunna fortsätta med igen. Då blir det blandat olika YouTube danslåtar här nu. Ja. Nu på min. Ja, just det. Resulten frängen av låten. Då ska jag säga mina nya prenumeranter och kommentatorerna också. Ja. Nu ska jag kunna vänta. Nu ska jag vänta lite. Min extra flickvän då kommer. Mitt rum. Ja. Jag kan få inte säga något om det här. Nej, jag vill inte jag kunna säga någonting om en YouTube-vänner. Nej. YouTube-vänner, måste ni få klara för här videon nu. Ja. Nu kör vi om det här låter nu. Men era bästa favorit Melodifestivalen 2011 låter nu. Ja. Nu kör vi. Happen.
om ni vill prenumerera med mig. Nu har jag 400 prenumeranter. Det är så härligt att du är på min YouTube-app, vänner. Ja, och till ni ville få jättemera prenumerera. Vad som ni kan göra på min YouTube-video här nu. Och till tryck på massor tumme upp på min video. Ja, och till skriva jättemånga kommentarerna till mig. Ja, YouTube-studion och YouTube-studion också, snälla. Ja, tack. Nu, jag är så ett klickande jag var nu i 400 nu. För er nu. Ja. Sen kommer då, då blir det 500 kommer snart till mig. Ja. Det är så härligt, mina YouTube-vänner. Tack så mycket, mina... Tack så mycket för er med mig. Ja. Och ett till. Missa inte för här nya videon. Då blir det riklockan och jag står på tryck på alla det också. Ja, tack. Vi får inte missa för det andra nya video här nu. Just det. Ja, och trevlig vecka i två. Och idag är onsdag. Då blir det 12 januari fortfarande. Ja. Det passar jag. Och ett till. Det kommer att göra nya vänner på min YouTube-app. Jag vill att få följa med kanal och prenumerera också. Ni vill kan göra. Ja. För mig ska vara alltihopa prenumererade på mig, snälla. Ja, tack. Och ett till. Jättemånga prenumerater för er. Ni kan göra som ni kan göra det nu till mig. Ja. Jag tror det chansar. Jag gissar 600 till mig. Jag gissat rätt. Det är 600 kommer ni till mig. Ja. Det också kommer snart. Och till skicka alla ännu. Jag skickar alla jättemånga prenumerant till mig. Ja, tack. Och lacka och hjärta till mig för här i studion. Och ja, jag bad det. Alla från Instagram-vänner och YouTube-vänner också söka lite. Och jag till, sök på... Du söker på alla våra vännerkanal. Då blir det Timmys vlogg 2022 och min extra älsklingen Tindas vlogg 2022 och ett till. Min bästis Nils också. Ja, det är bra. Ja, och nu kommer man då. Ja, nu kör vi. Ja, nu kör vi igång. Ja, så. Ja, jo, det här låten ligger på 11 nu. Ja. Så. Nu kan vi... Jag har det så kul. Det är onsdagskväll bara för er. Ja.
Tack så mycket för mig. Nu ska ni få fortsätta på min YouTube-appen nu, snälla. Ja. Så.